Är du aktuell på tv i någon form just de här dagarna så att säga? Ja, jag är faktiskt inne i ett litet stim just nu. Aktuell både i två olika Linda! Kanaler. Linda! Jag känner ju henne så fruktansvärt. Är det Patrik Ekwall? Nej, det är inte Linda. Nej. Han pratar ju på detta viset. Det är lite dialekt på den här gubben. Nej, utan vi går vidare. Vad sa du då inne i ett stim här? Ja, alltså jag dyker upp i två olika kanaler på... Samtidigt har det blivit så. Det är inte radio. Ja, herregud. Jag vet vem det är. Jag vet vem det är. Jag vet också vem det är. Herregud, du är ju med en jättebra tv-serie just nu på tv. Ja, det har jag. Jag har en liten annan dialekt i den. Ingemar! Det här är ju alltså... Du kan inte säga ett rollnamn. Det kan jag väl göra. Nej. Det har Linda fått poäng för... Ja, men då hade jag svarat för länge sedan. Då hade jag satt Morgan Paulsson. Exakt. Jo, det är det. Men vad heter jag egentligen? Ja, precis. Ingemar... Det heter jag absolut Anders Jansson. Ja, där hade vi det. Ja! Bravo! Ja! Ja. Anders Jansson är ju mer rätt än Morgan Paulsson. Ja, absolut. Jag är känd med många namn. Ja, herregud, det är ju min idol alltså. Men Ingmar, herregud, vad du helt plötsligt, du kommer från botten. Jo, men nu måste vi höra med tävlingsledningen vad de säger i detta, för här men var det är klart att du får poäng. Får jag det? Ja, det är klart du får. Alltså får jag det? Ja, det var ju snällt. Det är ett poäng för Ingmar. Alltså är det idag? Ja, absolut. Okay. Tävlingsledningen har sagt sitt. Oj, tackar. Och kom bästa kompisen också. Herregud, det är Anders Jansson med på. Hur är läget, Anders? Jo, det är illa bra. Jag ursäktar, jag fortsätter prata med folk i Göteborg så glider jag in i samma dialekt som en liten kameleont. Nej, men det är bra. Jag har precis fått iväg barnen till skolan och idag ska jag sända radio från P4 i Sveriges Radio. Jag laddar inför detta. Jag och Johan Wester. Jajamän, det är parhäst där. Ja, exakt. Och det är ju fantastiskt att både se och höra er på olika... Ja, vad kul. Annars är det intresseklubben i SVT och sen halvvägs till himlen i TV4. Men halvvägs till himlen måste vi ta upp. Alltså, din rollprestation där, den är ju enorm. Sån denna små sadistiska aktieseglade... Ja, verkligen. Icke omtyckte... Prästen. Han finns i Svenska kyrkan, det är jag övertygad om. Är det någon av oss som förebild där, Anders, eller? Nej, egentligen inte. Jag plockar mycket ur min egen familj och släkt och vänner.